Hejsan hejsan allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. Om du är ny på kanalen så glöm inte att trycka på den röda prenumerationsknappen så blir du en del av alla oss på kanalen. Idag så ska jag göra en shopping challenge. Och inte vilken shopping challenge som helst. Jag såg den här på YouTube när en annan tjej gjorde det här. Och det här är ju lite samma som man har gjort genom alla tider här på YouTube. Men jag kommer inte riktigt ihåg vad den här tjejen hette för jag bara halkade in på hennes kanal. Men jag tror hon hette Fanny. Och det var inte Fanny Vedin, heter väl den ena Fanny som jag brukar titta på ibland. Utan det var en annan Fanny. Och hon då åkte runt till Dollarstore och shoppade i en specifik färg. Jag ville dock göra det lite annorlunda, så jag hade en omröstning på Instagram där jag heter Julia_Frolish, där ni fick vara med och bestämma vilken färg jag skulle shoppa i och vilken butik jag skulle shoppa i. Jag har ju 5 olika favoritfärger och jag tänker att vi ska göra den här för videon 5 gånger och varje gång ska vi välja en ny färg att shoppa i och förhoppningsvis en ny butik. Det är inte lika viktigt att det blir en ny butik, men att det blir en ny färg är viktigt. Och den här första omgången så har ni röstat fram att jag ska shoppa i rosa på affären Normal. Så det är det challengen går ut på, att åka till Normal, se hur mycket grejer jag kan shoppa som jag vill ha i rosa på butiken Normal. Jag kommer inte ha någon budget, jag kommer inte ha något så att jag ska fylla en hel korg, utan vill jag fylla en korg då gör jag det, hittar jag inte så mycket saker, då gör jag inte det. Jag tänker inte bara handla, det ska vara grejer som jag känner att jag vill köpa i färgen rosa. Dagen till ära så har jag en rosa tröja på mig. Det passar perfekt. Men det är väl inget mer att snacka om innan vi åker, utan vi tar oss till Normal helt enkelt. Och det närmsta Normal för mig ligger i Eskilstuna. Så det är ungefär 40 minuters bilväg. Så jag tänker att jag hoppar in i bilen så ses vi i Eskilstuna. Jag är framme i Eskilstuna och vi ska då gå till Normal. Så att jag har parkerat i stan faktiskt och inte i Tuna Park den här gången. För butiken Normal ligger här inne i stan på gågatan och inte i köpcentret. Så det är lite spännande. Det var länge sedan jag var faktiskt i stan. Jag kanske passar på att ta några andra affärer på vägen också. Men ja, jag ska betala parkeringen så går vi in. Kolla här vilken tur jag hade. Det fanns till och med rosa korgar. Det passar perfekt till mitt tema. Det är ganska högljutt här inne, så jag ska försöka filma så mycket som möjligt. Men det jag hittat hittills är en sån här. Den har jag sett på TikTok, så jag tänker att vi ska testa den. Den är ju rosa förpackning, så den gills. Och Sour Patch, men det är typ en rosa förpackning, så den gills också faktiskt. Vi går vidare. Alltså, det finns ju rosa grejer typ överallt här inne. Koppar, snoddar. Här har vi något rosa nyckelring, men jag vill ju ändå köpa saker som jag behöver eller vill ha. Här på smink framför allt så finns det massor med rosa. Alla de här svamparna är rosa. Det finns massa rosa paletter med blush, annat smink. Hade jag varit ett barn, då hade jag tyckt att de här var jättefina. Kolla paletterna. Och sen ska se om jag kan öppna den med en hand. Ah, så himla fint. Men Sofie, Fredrika och alla de här små tjejerna som fyller år, de har liksom redan fyllt, så jag har ingen att köpa de här fina åt. Annars hade de passat in på det rosa temat. Alla de här grisarna, de borde jag ju köpa till Theodor. Det är typ tofflor, fast de ser lite tjejiga ut. Men han skulle nog inte bry sig, han älskar ju grisar. Jag skulle faktiskt vilja ha de här. Men de är inte rosa, så de får jag inte köpa idag. Så, men här, de här är lite rosa. Räknas de som rosa? Vad tycker ni? Eller är det bara de här som räknas som rosa? Jag börjar känna mig ganska nöjd och det ser ganska rosa ut här i den rosa korgen. Så jag börjar gå mot kassan och hittar jag något på vägen så tar jag det också. Nu är jag klar och hörni, det blev typ 500 spänn. Jag tänkte så här, ja men vad schysst att det var såna små korgar. För då blir det inte så dyrt om man ska fylla en korg. Men ändå lyckades det bli typ 500 spänn. Men det blir alltid så när man handlar på så här Rusta, Normal, ÖB, alla de här affärerna. Dollarstore till exempel. Men här har vi påsen. Tyvärr fanns det inte rosa påsar. Det hade ju varit toppen. Men så tur hade vi inte. Vi fick ju ändå en rosa korg. Så vi får väl nöja oss med en grön påse. Men nu ska jag till bilen. Det var skitpinsamt där inne. Och jag ska berätta i bilen varför det var det. Men jag tror den där vakten där inne trodde att jag snattade. Men jag vet inte. Jag ska berätta i bilen. Jag kilar till bilen så ses vi i bilen.
Okej, så där, nu har jag kommit till bilen. Men alltså det var så här att för det första så tycker jag oftast, det beror lite på vart jag är och om jag har någon med mig, men är jag helt själv och i de flesta affärer så tycker jag att det är lite pinsamt att gå och filma. För folk kollar oftast väldigt mycket. Så det var ju det första då, att jag tyckte det var lite pinsamt, vilket gjorde att jag så här smög runt lite som en suspekt där inne i affären. Sen var det så sjukt mycket folk, jag vet inte om jag råkade komma i någon så här lunchrast från skolan, för först när jag kom, det bara hela affären kryllade av människor, och jag tror att det kanske var därför de hade en vakt, för att det var så mycket ungdomar. Jag har aldrig varit med om att de har haft såna där vakter inne på normal förut. Men när det kommer så här stora klungor med ungdomar så tror jag att de kanske vill hålla lite koll. Så det var väl därför han var där. Han var inte där för mig från början i alla fall. Även om det kändes som det i slutet. Sen sa det bara puff! Och så var alla ungdomar borta. Så att antagligen började ju säkert någon lektion eller så i skolan här i närheten. Men då när han tog ögonen, den här vakten, från alla ungdomar som bara försvann, då kändes det som att han tyckte att jag var så här skitskum. Och jag betedde mig lite skumt faktiskt. För att först, man går ju liksom ett varv. Och man kan ju inte gå tillbaka, för då går man ju mot ströms, eller vad säger man. Alltså mot alla människor, för det är ju som en trång gång så här. Men det gjorde jag, för att jag ville gå först ett varv och kolla vad som fanns i rosa innan jag riktigt bestämde mig. Så sen gick jag tillbaka hela vägen och smög runt där med min kamera, för att jag ville hitta så här platser och filma lite på där det inte var någon, inte någon som jobbade i butiken, inte den där vakten som jag hade hack i häl, och inte massa människor. Jag tror att han undrade lite vad jag höll på med, och när jag stod typ och kollade på mascaran, då bara dök han upp på hyllan bakom så här, och bara kolla vad jag höll på med. Jag tror att han tyckte att jag var lite misstänksam. Han tyckte nog att det var skönt sen när jag gick till kassan och betalade och gick i alla fall. Men jag vet inte, det kanske bara är inbildning. Jag blir lite paranoid ibland i affärerna. Alltså jag tror typ att jag är förföljd. Om jag går in på en mataffär, jag bara kollar av hela parkeringen så att det inte är någon bilar jag känner igen. Det känns som att alla stirrar på mig i affären, så jag vet inte. Han kanske inte var ett dugg intresserad av mig, det kanske bara var jag som inbillade mig, jag vet inte. Det var pinsamt i alla fall, och jag är glad att det är klart. Tyvärr filmade jag inte så mycket in i butiken, men nu ska vi åka hem så ska jag i alla fall visa er vad jag har köpt. Nu är jag hemma från Eskilstuna, klockan är typ 3, så jag har gjort mig lite mellis, och självklart gjorde jag rosa mellis med rosa sugrör. Dagen till ära. Jag älskar ju rosa, det är verkligen en av mina favoritfärger. Men ni vet att det finns några favoritfärger kvar. Jag gillar ju också lila, turkos, svart och ärtgrönt. Vi ska ju även köra de här färgerna. Så precis som idag, när ni hade röstat fram rosa som färg, så får ni inte glömma att gå in och hålla utkik på Instagram för de andra färgerna. Och då är det också ni som röstar vilken butik det blir. Men det var ju ni som röstade rosa på normal, så att yes. Men jag ska visa er vad jag då köpte i rosa på normal. Kvittot. Jag sa ju nästan 500 spänn. Om ni vill veta exakt så blev det 474 kronor. Godis. Typ marshmallows tror jag att det här är. Eller det är marshmallows. Men de ser lite så här salt ut, eller alltså sockriga, eller ja, surt, men jag vet inte. Men jag tänker, jag är inte jätte självförtjust i marshmallows, men jag vet att Theodor älskar marshmallows, så jag tänkte att den kan han få. Och jag hade ju lite så här att om det ska räknas som rosa, så måste ju ändå mesta dels av förpackningen eller innehållet vara rosa, och det tycker jag stämmer bra på den här. Så marshmallows. Sen köpte jag Mentos, det är också rosa. Egentligen gillar jag Mentos bäst, men de hade ju blå förpackning, så de fick jag inte köpa. Här är ju förpackningen mestadels rosa, lite orange, men godisarna är ju också rosa, så den räknades tycker jag. Den kommer jag behålla till mig själv faktiskt. Sen köpte jag ju då den här, som jag visade er, som jag har sett på TikTok, och det var ju verkligen en rosa förpackning. Och det här är som en liten pensel, eller vad man ska kalla det för. Tänk er en sån här, jag tror att det är en sån här typ som man har till mascaran. Och då ska man ta bak så här små hårstrån om man har en tight tofs bakåt. Jag har ju alltid några hårstrån som jag brukar spraya ner med hårspray. Så den här kanske funkar. Men jag ska faktiskt använda den i en video, för att vi ska göra en video där vi testar olika saker från TikTok. Så den ska jag spara till den videon. Och funkar den då i den videon, så kommer jag självklart använda den sen också.
Sen köpte jag shampoo och balsam. De här bara stod mitt framför mig och jag tänkte att det går alltid åt hemma. Och de var ju väldigt rosa. Så de fick det bli. Jag handlade mat på Willys igår och då handlade jag 2 såna här stora. Så egentligen behövde du inte det nu. Men det går ju alltid åt, tänker jag. Så då behöver jag inte fylla på det på ett tag. Något annat som är så lite tråkigt, som faktiskt också alltid går åt, det är sköljmedel. Och de var ju rosa. Och som sagt, jag var och handlade på Willys igår. Men när jag kom hem så var jag så himla irriterad på mig själv, för att jag hade glömt sköljmedel. Jag hade köpt massa tvättmedel men inget sköljmedel. Så att nu är det kirrat. Jag tog ju då samma lukt på båda, eftersom att jag bara fick hålla mig till rosa. Annars fanns det massa andra. De här var ganska billiga, jag tror att det var 18 spänn styck eller något. Det här var nog spännande. Den var i alla fall rosa burken, som ni ser. Väldigt rosa, brunt lock. Och det här är hot choco, alltså hot choklad, vad säger man? Varm choklad. Jag har aldrig testat den här. Jag gillar ju sån här varm O'boy som man blandar i vatten. Alltså inte vanlig O'boy som man blandar med mjölk, utan sån här som man har med sig typ ute i skogen och så. Och den här står det också att man ska blanda med vatten. 25 gram sånt här pulver tillsammans med 200 ml hot water och sen så röra då. Så jag hoppas den här är lika god som vanlig O'boy, men jag tänkte jag kan testa i alla fall. Candy Cars. Den här föll ögonen på bara för att den var extremt rosa. Ser ut som att det är lite blandade godisbilar här i, några med så här sockersalt på och några utan. Så det blir trevligt att testa. Jag vet inte om jag ska behålla den själv eller om Theodor får den. Vi får se. Kanske Theodor får den. Han är ju en gottig gris. De här ska jag behålla själv i alla fall. Ännu mer godis. Sour Patch. Jag älskar ju såna här Sour Patch. Och de finns ju också i... Det här är melonsmaken då, eftersom att jag tog den som var rosa. Det finns ju de här små gubbarna också. De är också väldigt goda, men den fick jag inte köpa idag. Så om jag behåller typ Mentos och Sour Patch då, så kan Theodor få marshmallows och bilarna. För sen var det nog ingen med godis här i. Men lite andra. Jo, lite med godis. Det är till Theodor. Hubba bubba. Rosa hubba bubba. De får Theodor behålla. Jag köpte lite tamponger till Melissa. Alltid bra att ha. Det är ju sånt som går åt. Och det var bra pris. Och det var rosa förpackning. Så jag vet inte. Tror att det är OB hon brukar ha, annars spelar det kanske ingen roll. Nu fick hon det, eftersom att de hade rosa förpackning. Jag köpte 3 rosa pennor. Typ som så här bläckpennor. I alla fall de här 2 är typ bläckpennor. Jag hoppas att de är bra att skriva med. Jag skriver jättemycket dagbok. Så tänkte jag kan ha dem till det. Sen köpte jag en rosa glitterpenna med sudd här uppe. Och den tänkte jag att det är en bleachpenna. Den får 3 dagar. För att sist han skulle ge läxa så hade vi en liten konflikt om vart pennan var. Så den får han behålla. Sen har jag 2 grejer kvar. Sen är det bara min mobil här i. Men 2 rosa tofsar. Och då tänker ni, gud vad tråkigt. Men jag har så himla långt och tjockt hår, så det är superjobbigt när jag ska sätta upp en tofs. För att jag måste alltid ha 3 tofsar för att tofsen ska hålla sig uppe. De här var superhårda och lite tjockare. Så att jag tror att den här kommer hålla att bara ha en. Så egentligen brukar jag ha svarta tofsar i håret. Men nu får jag väl ha rosa. De var jättebra. De fanns faktiskt inte ens i svart. Men så de här kommer nog komma till användning. Jag tror att de kostar 15 kronor styck. Det var ändå ganska dyrt för att vara normal. För en tofs. Sen kunde jag inte låta bli att köpa de här små grisarna. Och jag tog Theodors storlek. Jag tog 36. Hade jag tagit till mig själv så hade jag tagit 38-39. Men... jag tror att de kommer passa bättre på Theodor. Ska testa. De passar på mig också. Jag får fundera lite om jag ska ha dem själv eller om jag ska ge dem till Theodor. Han har ju grisstrumpor, plus att igår fyllde han år och då fick han nya morgontofflor. Men jag har egentligen också såna här skinntofflor som jag använder. De var gulliga i alla fall. Vi får se vem som får behålla dem. Det var alles. Och hörni, jag fattar inte att det blev 475 kronor. Alltid blir det så här skitdyrt när man ska handla på såna här skitbilliga affärer. Det är så himla konstigt.
Men det var det, allt var rosa. Det blir spännande att se vilken färg det blir nästa gång och vilken butik det blir. Jag gillar ju Dollarstore väldigt mycket, så jag hoppas kanske lite på Dollarstore. Och vilken färg hoppas jag på? Jag säger nog inte det, för då kanske ni är empatiska när ni röstar och tar den färgen jag vill ha. Så att, håll utkik på Instagram och var med och rösta. Men vi ses i nästa video. Hej!